wa Vi ska lära oss hur man tvagar sig, det vill säga hur man gör voodoo. Innan man börjar med så ska man minnas Allah genom att säga bismillah. Vi börjar med att tvet tvätta handledarna tre gånger. Börja med höger hand och gör samma sak med vänster. Sedan skölj munnen tre gånger med höger hand och för in vattnet i näsan och blås ut. Sedan tvättar vi ansiktet från hårfästet till hakan tre gånger. Sedan tvättar vi höger arm upp till armbågen tre gånger. Gör samma sak med vänster arm. Fukta sedan händerna och dra lätt över håret. Fukta händerna och tvätta öronen med hjälp av tummen och pekfingret. Sedan tvättar vi högra foten upp till ankeln tre gånger. Gör samma sak med vänster fot.